Så där, då ska jag bestämma funktionsvärdet när X är 2,3 och funktionsvärdet när X är 1,5 för den här funktionen med hjälp av en grafritande räknare. Trycker, f, eller trycker 5 och så skriver jag då X i kvadrat plus 1. Så, där. Och så tittar jag på V-window så att jag har mitt standardfönster. Trycker draw. Och Då får jag den där. Och Så ska jag bestämma funktionsvärdet när X är 2,3. Jag trycker trace här och så skriver jag 2,3 där för X-värdet. Och Då får jag ur värdet till 6,29. Så, så det här är lika med 6,29. Och Så tar vi nästa då. Skriver jag in minus. 1,5. Det är det här minustecknet jag ska använda, inte det minustecknet. Och Då får jag det till 3,25. Eh, vi kan ju se vad som händer om jag skulle skriva in det där. Minus 1,5. Jag tror inte det fungerar. Nej, det gjorde faktiskt det. Häftigt. Eh, Okej, okay. men då är vi klara med den uppgiften och jag går vidare.